I ett inlägg på X, tidigare Twitter, skriver den moderata riksdagsledamoten Louise Meijer så här: Sverige ska vara ett land för folk som gör sitt bästa, bidrar, arbetar och gör sin plikt. Dessutom ska man dela våra västerländska värderingar om bland annat demokrati och en sekulär stat. Uppfyller man inte detta ska man inte bo i Sverige. Jag tycker vi pratar med Louise. Louise Meijer, Moderaterna. Det du skriver i det här inlägget kan ju verka ganska självklart för många av våra tittare. Men vad har du fått för typ av reaktioner på det här? Ja, men jag håller med om att det här är nog självklart för de allra flesta väljarna. Jag tror att ankdammen på X eller för detta Twitter ska man nog inte ta för allvarligt på. Utan det jag skrev såg jag som en självklarhet. Och jag tror också att många delar den uppfattningen mot bakgrund av det läge som Sverige befinner sig i med låg ekonomisk tillväxt och hög kriminalitet. Så är det självklart att politiken måste styra mot en hög tillväxt, hög produktivitet och låg kriminalitet. Några på vänsterkanten kom ju in där och anklagade dig för att inte vilja ha demokrati i och med det här uttalandet. Vad vill du säga till dem? Jag har väldigt svårt att förstå den kritiken. Jag tycker för mig att det är helt uppenbart att Sverige och politiken måste styra mot ett samhälle och ett land där alla är med och bidrar, hjälper till, arbetar. Och det är tydligt att det inte är så. Och många av de problem som Sverige har nu är ju i kölvattnet av att vi har haft en stor migration till Sverige som har kombinerats med en kravlös integrationspolitik. Och att då vara väldigt tydlig med att det handlar om att man måste bidra, man måste kunna svenska, men man måste också dela vissa värderingar. Om det fungerar för vårt samhälle att hålla ihop, att dela vissa idéer så att Sverige kan bli bättre. Det tror jag för många är bara ett sunt förnuft. Och vilka är dessa värderingar, om du skulle ge några exempel, som Sverige skulle gynnas av att de flesta ställer sig bakom? Ja, men det allra enklaste exemplet är ju tanken om en demokrati, tanken om yttrandefrihet, tanken om en sekulär stat. Och anledningen till varför jag nämner sekulär stat särskilt är ju mot bakgrund av att många på vänsterkanten ville förbjuda koranbränningar. Så det tycker jag är väldigt viktigt att en sån typ av idé om hur Sveriges samhälle, Sveriges politik och stat ska styras, att det fortfarande är dominerande kring att man skiljer mellan religion och staten. Jag tycker också att sådana värden som till exempel jämställdhet och homosexuellas rättigheter är väldigt viktiga. Det vet vi också utmanas, där vi i vissa delar av Sverige i utanförskapsområden vet att homosexuella inte kan hålla varandra i handen eller visa upp sin kärlek. Vi vet också att många, särskilt i utsatta områden, är utsatta och lever i en hederskontext och i en hederskultur som gör att man är begränsad kring att fatta olika typer av livsbeslut för sig själv. Vem man vill leva med, vem man kan bli kär med, hur man kan se ut, vem man kan umgås med. Och det är ju att gå bakåt när det kommer till var Sverige är som land. Vi har ju kommit förbi, vi har ju tagit kampen om jämställdhet, om HBT-rättigheter. Och nu är vi på, nu i vissa områden så utmanas ju detta. Och det är problem på ett sätt som vi inte har haft eller sett på länge på det utbredda sättet. Och det är ju naturligtvis väldigt problematiskt. Varför tror du att folk har reagerat så här starkt? För det du berättar här, det låter ju inte särskilt kontroversiellt i mina öron åtminstone. Så hur tror du tankegångarna går där hos vänsterns representanter? Men jag tror att vänstern har ju svårigheter just nu att se orsakerna till de problem som Sverige har. De försöker ju i mångt och mycket hävda att de skulle vara för en låg migration och att de är tuffa mot kriminaliteten. Men i praktiken så stämmer ju inte det där. För de vägrar ju ställa upp på problemens orsaker. Nämligen en kombination mellan en hög migration och en kravlös integration. Tillsammans med en ekonomisk politik som inte har styrt oss mot en hög tillväxt och hög produktivitet. Och som inte har styrt mot att alla som kan arbeta också ska ha arbete att gå till.
Och där har vi ju en jättestor värderingsskillnad mellan vänstern och högern och framförallt också Socialdemokraterna och Moderaterna. Var det något särskilt som triggade igång dig för att känna liksom, nu räcker det, som fick dig att skriva det här inlägget? Nej, jag trodde faktiskt inte att det här skulle bli så uppmärksammat, för att för mig är det här självklarheter. Och jag vill också skriva detta mot bakgrund av att det finns en viss fråga hos väljarkåren. Vad är det som skiljer Moderaterna och Sverigedemokraterna åt? Och där tycker jag att det är tydligt att vi tycker ungefär likadant i kriminalitet, ungefär likadant i migration. Men när det kommer till den ekonomiska politiken, att styra mot hög tillväxt, hög produktivitet, att alla som kan och vill arbeta också måste ha ett arbete att gå till. Där skiljer vi oss åt, och det ville jag tydliggöra och har velat tydliggöra med mina inlägg på den här plattformen den senaste tiden. Nämligen att det finns ett parti, nämligen det jag representerar, som står för en låg kriminalitet med höga straff, en låg migration med fler utvisningar, kombinerat med en högre ekonomisk politik med starka drivkrafter för tillväxt och att människor ska kunna ta sig fram och göra karriär och ha ett gott liv här i Sverige. Och hur kan vi slippa folk som blir medborgare i Sverige? Hur kan vi slippa nuvarande medborgare i Sverige som inte ställer upp på de här grundläggande värderingarna? Hur ser du på förslag som till exempel återvandring eller återkallande av medborgarskap på grund av bristande vandel? Jag tycker att de förslagen som Tidavtalet listar när det kommer till migration och när det kommer till att öka återvändandet, höja kraven för medborgarskap, se till så att man gör en vandelsprövning, att man har kunskapstest i både samhälle och kultur, att vi har ett krav på självförsörjning för att kunna bli medborgare och att vi förlänger tiden som man måste bo här i landet för att kunna ens bli medborgare. Det tycker jag är väldigt bra. Sen så är det naturligtvis så som du lyfter, att ett stort problem är ju att vi har personer som är svenska medborgare men som hyser till exempel sympatier med terrordåd som Hamas utförde mot Israel och på judar för alldeles nyligen. Och där uppstår ju en stor problematik kring hur ska vi då hantera den väsensskillnad som finns mellan de värderingarna och värderingarna som jag pratade om, demokrati, yttrandefrihet, en sekulär stat. Där tror jag att vi behöver jobba på båda fronter. Både titta på förslag om öka återvandringen, och det gör ju regeringen nu tillsammans med Sverigedemokraterna. Men vi behöver också se till så att hela samhället för andra och tredje och fjärde generationens invandrare är väldigt tydlig när det kommer till vilka värderingar som gäller här i Sverige, vilken kultur vi har här i Sverige och att man måste ställa upp på den. Gör man inte det, då är man ju varmt välkommen att bosätta sig någon annanstans. Och för mig är det här inte en fråga egentligen om Sverigedemokraterna eller en åsiktskorridor eller rasism, utan detta är sunt förnuft tycker jag. Och vi behöver vara tydligare i alla våra strukturer och system från politikens sida att vi står upp för de värderingar som Sverige bygger på. Och här tycker jag att vänstern gör en annan problemformulering och har en annan syn på detta och verkar inte alls dela den här uppfattningen om att detta är ett problem. Jag tror att vi behöver vara tydliga redan från mödrahälsovården, vidare genom barnahälsovården, upp till förskolan, skolan. Alla de här systemen måste genomsyras av att här gäller svenska regler och lagar, men också värderingar. Det tror jag är jätteviktigt.